vi här, Olof, på vackra stranden i Falsterbo, Skanön. Och haft glädjen att jobba med dig idag. Jag tänkte bara, egentligen, om man skulle träffa någon sån här gammal klasskompis till dig från typ från nian och neråt ungefär. Hur skulle de beskriva Olof Rolander? Ja, jag hoppas i alla fall att de kommer att beskriva mig ungefär som jag är nu. Det vill säga person med en väldigt positiv livssyn och som väldigt målmedveten. Det var jag redan då. Den målmedvetenheten har ju tagit mig långt eftersom den har märkt att många andra kanske saknar och man vet inte riktigt vad man vill och så. Men jag tror att det lyste igenom tidigt hos mig att jag var ganska tydlig med mina mål och vad jag ville. Var det mest sport då på den tiden, ja, eller vad var det för mål? Det var bara sport faktiskt. Först var det ju fotboll och sen kom badminton ungefär samtidigt där. Sen blev det pingis då för hela slanten. Så det var bollsporter mycket. Men nu far du ju land och rike runt, Olof, med och håller föredrag. Vad är det för budskap som du brinner för att ta ut där till människor runt omkring i landet? Ja, någonstans så tycker jag själv att jag är ett levande bevis på att kan jag så kan du. Alltså att egentligen det mesta är möjligt om du dels vet vad du vill och är beredd att jobba med dig själv. Mm. Jag brukar ju prata om att träning ger färdighet och det skulle kunna vara ett sånt här budskap som jag gärna når ut med. Kan jag kan du, träning ger färdighet, rätt attityd är viktigare än rätt resurser. Det här är alltså grejer som dels kan kännas som att ja, ska man alltid vara så glad och check och positiv och sådär. Och det är inte det jag menar att man alltid behöver vara på ett visst sätt. Eller att det är en urtypsmänniska som alltid lyckas med saker. Men att det går att göra mycket. Och en hel del av det hänger ihop med att veta vad man vill och att jobba med sig själv. Mm. Och det är det där som jag någonstans snackar om när jag är ute. Mm. Men du ger ju också så otroligt mycket av dig själv. Var samlar du själv kraft i hela den processen någonstans? Det är ju ett privilegierat yrke på så vis att jag får ju väldigt mycket tillbaka. Det kommer mycket mejl och kommer fram folk efteråt och tackar. Och jag håller ju kontakt dessutom med mina åhörare genom ett mejl som kommer varje måndag morgon som heter veckans peptalk. Mm. Så att jag får mycket feedback tillbaka att det här är vettigt det du säger och det här har betytt någonting och det där tog jag till mig och det där hjälpte mig i den här situationen. Och så det ger ju energi. Mm. Sen utöver det så, liksom när man har tentaklerna ute hela tiden och letar efter saker som passar ens ämne så finns det där hela tiden saker som ger en energi. Och en sak som jag jobbar mycket med är att jag försöker bara göra det jag vill i mitt liv. Mm. Jag försöker minimera allt måste för det dränerar min energi när livet blir bara måste. När jag gör det jag vill, tycker det är kul, då har jag hela tiden energinivån. Uppe. Hur ser ditt liv ut idag? Det är mycket föreläsningar och du åker runt och ja. Ger dig just den här att starta ja. Tankar och plantera de här fröna ja. Runt omkring på företag och alla möjliga ställen, eller? Just nu är det egentligen, jag har fokuserat mitt liv bara mot föredrag nu. Mm. Innan så coachade jag en del och höll lite utbildningar och så. Men nu har jag försökt att specialisera mig som en professionell igångsättare. Mm. Alltså en inspiratör som kan komma in på konferensen där är liksom, man har kört ganska mycket tunga pass innan. Då behöver man någonting som lyfter gänget. Mm. Där vi väljer att ha fokus på framtid och inte fastna så mycket i det förflutna. Det kan vara att man är inne i en förändringsprocess och så vill man kunna fokusera framåt. Sätta upp nya mål, hitta motivationen i vardagen. Så det är mycket kring det, eget ansvar, sådana saker, där brukar jag bli involverad. Och pratar om mellan 1 till 2,5 timmar ungefär i genomsnitt. Mm. Så nu finns det både ditt nyhetsbrev då som kommer ut en gång i veckan. Mm. Du har även en del appar som man kan ladda ner både till iPhone och till Android nu. Och sen så har du då boken, kanske det kommer en ny bok. Du har en massa ställen man kan mötas upp med dig runt omkring i landet när du är ute och håller föreläsningar. Och sen så har vi ju även då gjort den här digitala produkten. Vad tänker du om dem? Ja, så alltså, tillsammans med er då på CenTV så skapade vi en produkt som jag tyckte fyllde tomrum som jag inte hade innan. Jag har ju skapat, som du säger, en massa produkter och den här produkten som vi har gjort är ju då en pay-per-view. Mm. Det hade jag liksom inte sett någon annan ha och
jag tyckte det lät som en spännande grej att kunna göra komprimerade, välgjorda moduler som sen man kunde då köpa eller hyra eller direkt få kontakt med via webb och få tillgång till. Det tyckte jag lät väldigt vettigt, så att nu har vi ju varit här och spelat in. Och dessutom hade vi ju sånt här väder idag också. Mm. Det har gått jättebra, jag tyckte det var kul att jobba med er. Ja, det har varit jättekul för oss också. Om vi skulle säga en sista grej som vi hoppas på är liksom ditt key message till alla de som tittar idag. Vad skulle det vara? Ja, det är någonstans att det är lätt att klanka ner på det här att vara optimistisk eller vara framåt, vara positiv eller se möjligheter att man är uppe och i det blå, om vi är i det blå nu. Det är rätt attityd anser jag ändå, att se möjligheter, tänk positivt. Men det innebär inte att man är blind för problem, men det är att man fokuserar på lösningar. Mm. Det är inte alltid det funkar, men när det funkar är det väldigt värdefullt. Och vi behöver fler sådana människor. Det finns många som tittar på det här säkert som ger på jobbet men blir bara motarbetad hela tiden och dräneras på energi. Men håll huvudet högt. Mm. Du är rätt ute. Fokusera på möjligheterna. Du är också rätt ute, Olof. Tusen tack. Tack, Tine.